nödlädd vid postlinjen. Basist men inte minst, Mats Hacke Enqvist. Och så trummor, allt du behöver. Vill du störa en granne, vrid upp gitarrerna. Möjligtvis ringer de och klagar både ovanför och nedanför. Vill du störa hela kvarteret, skruva upp basen. Jag lovar, de ringer både polisen och brandkåren och varenda jävla kan komma på. En applåd för bas och trummor! By the way, på trummorna, den oefterhandlige Christian Gabel!